Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Detta är första gamet tillsammans med Kevster och hans tjej. Även OD-spelare med. Skitkul hade vi satt bara spelat in en kväll nu i veckan. Och det var riktigt kul. Kul att lära känna Kevster också. Så för er som inte vet vem det är en streamer på Twitch. Jag tror de flesta har koll på vem det är. Vill ni se mer games med Kevster, så vet ni vad ni ska göra, helt enkelt. Glöm inte det. Njut av gameplayet. Ha det gott, hej! Det är den alltså. Ja, vi kan bara här och sen kan vi rifta. Ja, det var det jag tänkte. Landar ändå folk där nu för tiden alltså. Ja, det gör det. Det är en riktigt nice slut varje gång jag kommer inte ifrån. Det är många som landar med. Här är många, det är bara landa på ett vapen, stå kvar och bara döda folk. Det landar alltid massa här, det gäller att få ett jävla vapen. Jag är Dan, kör SMG. Ja, jag har med ett. Mocka två. Ja, ah. Det är snyggt. Skadad. Jagade du någon jazz? Nej, hon kastar klinger på mig. Oh, det var... Nej, man, där kommer en ny. Han är bakom. Jag är låg, jag har 19 HP. Han är svinlåg med. Han är finish, jag tänker inte mig. Död. Snyggt. Jag tar slurpen. Gör det. Jag fann ingen bygg och här var de. Oh my god. Oj. Låt han inte avrätta mig. Jag kan. Jag lever än så länge, boys. Ja, det är lugnt. Det är fler här. Sniper och grejer. Hallå! Hallå! Jag bara ser en fena. Jag är på berget här uppe och chillar. Jag har minis allihopa typ. Men fan, jag knockade två men jag har inte två kills än så länge. Han ligger nog kryper. OD-spelar, han är en riktig dammsugare han. Ja, det är han verkligen. Jag håller med dig. Come on boys. Jag kärrar ju. Håller inte med. Det är ju fett ledsen när det ser ut. Nej, sniper. Träffar. Ja, träffar mig. Ja, det var det jag menade. Åh, jävlar. Var står de? North. Uppe på berget. Uppe på berget, okej. Okay. Jag knockade han. Lull. Fan vad grym du är, brush. Jag har här gör vi nu. Jag har två banor. Jag har två banor. Hans polare är inte close ens alltså. Nej, jag tror inte. Han kommer ju dö, vad gör han? Hallå, dude. Error, praise. Här kommer de. Oh, de här. West. Shit. Jag har ingen rift i dig heller. Han träffar 30. Oh, jag taggade han. Mockade han. Snyggt. Brush! Här finns en jagdag. Jaglaggy. Jag behöver fan åa, jag har inga bulor. Där fick jag lite bul. Nu fick jag en shotgun. Vad tycker härskapet om den här Sardpop shotgunen? Alltså jag kan tycka den är skön ibland faktiskt. Jag känner att ska man få någon så måste man hånglas med sin motståndare, annars är den sämst. Så är det ju, men den är bara skön när man har typ en drumgun till. Här finns en till rift, vi kan bara farma snabbt och rifta. Jag ska bara ta chug. Yes. Gör det så fan man. Tog ni minis när jag droppade eller? Jag kan ha tagit dem, jag vet inte om det var exakt. Det var fyra i alla fall. Right. Säg till när det finns två rift här, så har ni mycket bygg så kan ni ta den andra. Kan jag scouta i förväg. Det finns en rift längst upp. 12.
jag kommer ju efter en. Oj. Här är det, ja jag ser. Och... Klä! Oj. Knocka fel. Jag är på väg. Två vid mig. Fuck! Ja, det är bra. Skjut. OD eller Gnelli. En är på mig. Är det ditt liv då? Ja, det gör du. Något frukt alltså. Han är vit. Han är jätteskadad, OD. Nice. Jag trodde att resten... Nu var han under mig. Ja, jag trodde resten var uppe vid dig. Så att jag sköt ju ihjäl han som var här. Sen kom hela hans skåd. Jag är på väg till Kuzuman. Det är två här! Oh! The fuck? Men döda. Oh my god. Nice man. Tackar mig. Tack Ode! Kastat alla de som skulle kunna se det. Han hade RPG den jävla. Någon som har lite... Åh, var inget. Och nu kan vi rifta vidare. Ja. Asgött. Vi drar. Det drar. Bubben. Det drar jag, just det. Passar det inte med den där... Kan du köpa Sigrids hos mams igen? Eller... Ja. Med min dialekt, menar du? Ja. Det är en dag imorgon. Det drar jag. Det drar jag. Yes, jag är redo när ni vill. Ja, vi är på väg. Men du får komma in på fredag och lördag och köra custom games. Ja, du ska köra då också. Ja, jag har custom games i två dygn. Jag har access i två dygn i alla fall. Jäklar. Men nice. Och nu kan man tydligen köra hide and seek igen. Så det är bra för YouTube alltså. Bra. Hey, framför. Kom igen, baby. Han har manglat allt. Alltså, du spelar... Alltså, han kör så jävla hårt! Ja. Det är någon från affären också. Oh, jag pickar noscope! Nice! YouTube content, let's go! Finns det något vettigt där eller? Ni suger upp allting. Pack skar! Det var ingen svar. Pack sniper! Fan också jag. Du kan ta den om du vill alltså. Nej, spela det. Är okej du. Jag behöver lite bandage om någon har. Vi kan byta ett bandage mot bolten. Känns inte som en fair deal alltså. Nej, det gör inte det. Har ändrat allt henne. Ja, vad är det du inte kan? Nu är det tabben. Mycket, ja. Med ringfingret eller något. Tar upp det. Kom nu, har du mycket bygg? Eller något? Ja, det är visst. Kom hit och gör en trevåning one by one så snabbt. Jag vet ju inte vad det är. Men fyra väggar trappa, fyra väggar golvtrappa, fyra väggar golvtrappa. Runt. Och runt igen. Runt igen. Och sen golv och så trappa. Du glömmer inte golvet. Runt och sen golv. Golvtrappa. Så ja. Har du mycket av? Bra gjort. Nej, har jag inte. Vi går för nästa eller? Nästa gift. Frågan är vad vi ska ta vägen med. Ska vi dra till riften säger ni? Why not? Jag har bara hittat lite skott. Jag har 280. Okej, får jag prova Rocket Rider till riften jag sa? Ja, jag kör man. Jag har bara en rocket så det är bäst jag träffar. Jag kan nog lägga en. Okej. Nej, jag hade ingen. Jag har 10. Stå där då, är du med? Ja. Hoppa. Jadå! Så är jag. Kolla om du ser någon. Ja, jag håller utkik. Frågan om jag åker in i riften vore ju fetast. Eller hur? Och den flyger med. Ja. Går det? Nej, jag vet att C4 och klinger sådana förstörs om man ja, jag in i tror riften. Inte det går. Eller om man hoppar in i riften med klingers på sig. Så förstör man. Jag ser faktiskt ingen här uppe på.
Ja, här är lite till rockets. Eller två. Ja, just det. Men det borde vara folk ur racingbanan. Visste ni att man kan slå den, alltså typ öronen på vissa? Här kan man slå den öronen först. Kolla här, och näsan och grejer. Eller näsan gick inte, men öronen gick. Lol. Ja, fötterna går med. Ja. Vi hoppar då. Vänta, tog du enda riften som fanns? Nej, det är den här. Nej. Ta den så hoppar vi mot racingbanan. Kommer ni hit? Ja, alltså, vem är det som är Olle? Det är för fan. Eller så gör vi så här, kom, ställ dig framför mig. Så kör vi. Okej, är du med? Till racingbanan. Ja. Lägg upp. 2, 3. Vänta, kör. Nej. Kör. Nej. Fan. Nu kör vi till försök. Kör. Nej, gör vi till försök. Ja, nej, det har varit på, eller? Kör. Nej, okej, okay, vi är så här. Okej, okay, hoppa. Nej, men vad fan? Nej, det är Kevin. Ett till försök. Nu! Kör, Odin, kom. Kör. Vi syns som en kvart, Odin, när Kevin är klar. Elinor, kom. Jag laggar mig fram, alltså. Hoppa. Ja, ja, det hoppar ju rätt mycket. Nej, det är skottet är slut. Det ser ut som att det är någon här. Finns det till rift här också? Ja, det gör ju det. Kör på rift sen igen. Vi har 14 pers kvar. Ja, vi måste ju hitta dem ju. Vi har alla mycket kills, va? 12, 13, 15. 15 kills. Let's go! Ja, det är bara leta då. Ja. Sitter de ju en one by one? Ja, de sitter ju one by one här. Och nedanför berget med. Ja, här sitter de. Jag går fram nedanför berget. Jag med. Kolla nu! Det är inte safe som är hit. Nej, visst fan, det var utanför ringen. Hjälp, jag gjorde värsta failen. Jag är här med. Jag har 1 HP. Nice, Nelly! Snyggt, Elinor! Har någon heal? Har någon heal, eller? Merkel ligger där nere, Merkel ligger där nere. Nej, så får han HS på mig! Ja, det är kört, boys. 4 sekunder. Han är motad till mig. Bakom, bravar! Bakom också! Fan, vad jag tappade mig! Knockade. One by one där. Bakom dig, Kev. Jag ser inte. Nej, där, oh! Jag måste hila mig lite. Vänta. Wow! Jag är jättelåg. Han är klonkad. Han har ett HP under dig. Han är jättelåg. Jag springer. Han är one shot. Yes, nu får ni hjälpa mig. Ja, han är här. Ta honom också. Ja, vänta. Oh. Där, så heal upp. Det är många kvar alltså. Så... Det är skara nu. Här finns en feting. Ja, jag tar gärna en skara. Jag har bara burst alltså. Jag tog en guldskara istället. Oh, ja. Jag har minis. Jag har allting jag behöver. Här finns det en feting. Oh, det är och minis. Ja, det finns här med. Om du skyndar hit. Nu kommer zonen. Jag skymmer. Här är han ju. Ja. Stå inte öppet. Elinor, trappa väg. Han bara stod stilla. Bra, en till. Backa. Den där skämtar du med mig. Den landar du rätt på. Han har 1 HP kvar alltså. Kom igen, Beb. Får du han, Bev, eller?
Jag lägger bandage. Nej, jag har bandage. Det kommer så. Ja, det kommer så långsamt. Jag healar mig lite. Så. Nej. Ha, tre pers kvar. 3-on-3, yes. Ja, men jag har någon sniper nu. Har man mot traps eller? Ja, typ. Ja, jag tror. Vad kan de vara? Nej, kolla den här, Jas. Det är den här jag försöker lära mig. Ja, det är så jäkla svårt alltså. Det är att jag glömmer golvet. Jag springer ner mot Ser du där sätet eller? Ja, det är fett. Jag en bitch eller? Åh, oh, ta den. Jag ser att jag har 45 på bildbanan. Det finns en feting eller någon, ta den. Sen har jag bandage till mig. Ja, jag har bandage. Okej. Okay. Var satt de, sa du 75? Ja, det är lär. Nej, bildbanan. Jag är här. Norr. Nej. De pushar mig ganska hårt. Ja. Nice. Det är bara att plocka kills där ju. Vad fan är spoiler då? Ja. Högt upp. Ja. Läs säkert dig. Oj. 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 Han grym. Han har hoppat ner. Oj. Ja, jag är död nu. Åh, oh, jävlar. Skjuta ner bara. Åh, oh, jävlar. Okej, okay, ganska mycket skjuta ner. Det är rätt mycket att skjuta ner. Jag vill no-scopa nu. Åh! Nej! Inget match. Jag hade ingen bygg kvar. Nej. Det var ni mot han, grabbar. Det här måste ni ha. Han är högt upp nu, Elin. Du kan komma till mig om du vill och hålla mig, eller? Jag kommer. Ja. Hej, Elnor. Späcka Elnor nu. Det är att jag har inget material heller, så att jag kommer. Han är bakom. Det är mycket. Vi har mycket fisk. Där ja! Åh, oh, jag är Elnor! Skräll! Nu kan du clickbaita Elnors... 25 kills! Kevster tjej har super rare skin, enda matchen! Victory Royale, clickbait, boom!